Jag kommer från Rio Mesquina. Och vad syns du om alla Mesquina? Fladdy. Ja, den som gillar traktorer fick verkligen sitt under onsdagen i Köpenhamn när danska lantbrukare protesterade mot ett förslag om strängare miljölagar. Och det gjorde de genom att fylla gatorna i centrum med runt 400 traktorer. Vi är här idag för att visa det danska samfundet och politikerna att vi har för stramma villkor i lantbruket och nu kan vi inte mer. Selvfølgelig er vi bevidste om, at det er et problem for mange trafikanter, specielt når der kommer landmænd fra hele landet. Men vi bliver nødt til at vise, at vi eksisterer i Danmark. De danske lantbrukernes riksorganisation har valgt at ikke ställa sig bakom den her protestformen. Men trots en del igenproppade gator så verkade Köpenhamnarna ta bondetåget med ro. Jeg har ikke travlt i dag, så det gør ikke noget. Det gør jo, det er sådan en manifestation, ikke? Det giver lidt mere opmærksomhed omkring det. Det synes jeg er meget sjovt, altså det er fint.